Hej och välkomna tillbaka. Ja, vi fyller ju tio år det här programmet. och Det har gjort att vi har gått tillbaka i historier som vi på redaktionen minns särskilt väl och bjudit in de här gästerna på nytt. En historia det är som tagen ur den värsta thrillerfilm man kan tänka sig, men det här är på riktigt. Och det var nämligen så att nämligen den Ni ska strax få träffa Carolina Jonsson. Hon befann sig i Thailand, som så många gör. Hon reste runt i Asien hon var bosatt i Thailand och jobbade där. Och så skulle hon hem för att hon skulle göra en ögonoperation. Och då kommer en man som hon var bekant med och frågar kan du inte ta en resväska med dig hem därför att det innehåller kläder och jag ska börja sälja kläder i Sverige och i Östeuropa. Och hon blir lite sådär, så hon öppnar väskan tittar i den, men det är bara kläder där tar väskan och går igenom, men den blir fast i tullen. Och det visar sig när man skär upp fodret att väskan innehåller heroin. Och så här såg bilderna ut i Nyheterna 1994. I augusti 1994 gick Karolina Jonsson igenom tullen på Bangkoks flygplats. När den väska hon tagit med åt en bekant kontrollerades hittade tullpersonalen nästan sju kilo heroin och Karolina sattes i fängelse i väntan på sin dom. Jag vet inte vad som kommer att hända, men ja, det känns hemskt och jag är rädd. Jag är jätterädd. Jag är jätterädd. Ja. Det förstår man. Välkommen hit. Tack. Carolina, det här förändrade ditt liv totalt. Ja, det gjorde det. För att du dömdes och du satt i thailändskt fängelse och sen i svenskt fängelse. Ja, ja, absolut. Vad tänker du när du ser de här bilderna? Du är helt chockad där när ja. du grips. Ja, det är klart jag var. Det var ju en total omvändning av hela mitt liv och jag hade ingen aning om hur, hur saker och ting skulle bli. Och jag hade ju aldrig haft anledning att, varför skulle jag ta reda på hur det thailändska straffsystemet funkade? Jag hade aldrig haft den anledningen, jag hade inte haft jag visste ingenting så sådär. Så det är klart att jag var jätterädd. Och jag... Alltså, det, det, nu sitter jag här med hela den här erfarenheten bakom mig. så Det är, lite, det är nästan lite svårt för mig att sätta mig in i hur jag kände mig då. Men jag kunde ju liksom inte veta hur jag skulle klara av den här tiden. Men trodde du på allvar? För Du förnekade ju att du hade känt till mm. Mm. att väskan innehöll heroin. Mm. Trodde du på allvar, som svensk och du var dessutom kallades i media diplomatdottern? För din pappa mm. var diplomat. Och då, då tänkte du kanske att det här kommer lösa sig? Alltså, jag, jag visste ingenting om det där. egentligen. Det enda jag visste, och det hade jag ju fått lära mig genom min pappa till exempel var att Svenska UD har inte så hemskt mycket skyldigheter när det gäller svenskar som kommer i klammeri med rättvisan, förutom att informera anhöriga se till att man har ett försvar. och så vidare. Men att kunna påverka ett annat lands straffsystem, det visste jag ju. Det kunde man ju inte riktigt. Det, mm. och, så är det ju. Och, och, och straffet för att smuggla så mycket heroin mm. det var ju oerhört hårt i Thailand. Mm. Vad var det för något? 50 år den jag till. 50 år, till och med ibland dödsstraff. Oh ja, oh ja, det fanns det också. Och det var ju. Eh... Det blev, det blev jag tillsagt från allra första början, redan i polishäktet. När ambassadpersonal, mitt försvar kom och så vidare vidare, till och med att kyrkan att se till att du får ett tidsbegränsat straff. Bara det lät lite konstigt för mig. Vad då ser till? Hur kan jag påverka det? Mm. Jo, ja, du måste se till att få ett tidsbegränsat. Ja, okay. ska och Det var få... att du skulle erkänna? Ja. Det var att jag skulle erkänna, och det ville jag inte från början. Så. Det är självklart. Men eftersom... Det gick så lång tid. Det gick elva månader och det var och så vidare. Och Under den tiden hände mycket inombords, naturligtvis. och jag lärde känna livet. och lärde känna att jag... Jag lärde, jag lärde mig fatta att jag skulle nog vara där längre tiden än vad jag trodde. Därför att jag lärde känna andra mm. och det fanns väldigt många som hade liknande här, eller till och med värre historier. Den här bilden, mm. man ser du ser väldigt sådär förvånad ut. Och du sa till mig innan att du förmodligen tagen med teleobjektiv. Du är, på, du är i domstolen ja. och ville kanske inte bli fotograferad då. För Nej, var det tror väldigt, jag tror inte. Skört alltihopa, ja. naturligtvis. Men du erkände och ja. du dömdes och du fick 50 år fängelse. Ja. Mm. Och du var hur gammal då? 29. Alltså det låter ju sådär som att, hur. jag bara tänker hur hanterar man det? Det är ju ett helt liv. Ja, det, det är ett helt liv. När du fick höra det, 50 års fängelse i Thailand, mm. vad tänkte du då? Jag blev lättad. Faktiskt, det var nästan så jag hade kunnat, för det var, det var, det var domen var överklagad från 30 år upp till 50 år. Men det var faktiskt nästan så att jag kunde ha fötter. För det var ju ha tidsbegränsat. Och Jag visste då vad man hade sagt till mig om vårt överföringsavtal. Tidsbegränsat. Ja. Mm. Det var ändå bra att det var tidsbegränsat. Ja. Och Det blev ju också så så småningom. Mm. Du satt fyra år och fyra månader I, och fyra månader mm. <laughs> viktigt <laughs> ja. i thailänds fängelse tillsammans med många andra kvinnor mm. du fördes över till Sverige mm. och avkännades sedan ytterligare... sju, år, åtta sju år. månader mm. och så fick du permission och det var i maj eh, nej, 2006 var det just det i mm. maj 2006 och då kom du direkt hit med mm. anledning också av att du kom ut med en bok Aj, som idag är slutsåld. Men den här intervjun var den första du gjorde mm. i tv. och Det var ju väldigt intressant att höra hur du hade haft det i det thailändska mm. fängelset. Och Vi klippte ut en bit när du beskriver då, 2006, hur det var. Mm. Den salen som jag bodde i under majoriteten av tiden där var vi ungefär 170 kvinnor på 140 kvadratmeter. Och det var ju... Knappt, det är, det är ja. nästan som ja. en kvadratmeter per ja. person och röras ja. Kan man lägga sig ner och sova och röra sig? Ja, det gick! på något sätt. Jag somnar fortfarande med benen i kors, armarna i kors på magen mm. och kudden över huvudet, för det var neonlampor hela tiden. och livligt och livligt så vidare. Mm. Sen vaknar jag annorlunda, för nu jag bredare. Säg, men jag somnar så, för jag är så van vid det. Mm. Det, har, det, har blivit så. det gick. Vad som var... jobbigt var, <laughs> det, det, ja. det var... När man skulle gå på toaletten på natten mm. Då hade de tre små hål som var i ena änden av rummet. Mm. Och att ta sig från andra änden och försöka balansera över alla dessa människor när det samtidigt är tabu att gå över någons huvud... I Thailand är det så. Mm -hmm. det där anses huvudet som heligt. Det mm -hmm. högsta. Så det får man inte göra. Så det var ju väldigt jobbigt. Så Jag anmälde mig som frivillig att sova bredvid toaletterna mm -hmm. i den platsen där, så att jag skulle slippa åtminstone det. Mm. Mm. Ja, då var du på permission, och du mm. hade några år kvar sedan ja, att avtjäna det. Ja, i, ja, några år. det var augusti 06, samma år som jag blev villkorligt fri. Mm. Ja. Du, när du, du berättar om det här och hur det var där i det thailändska fängelset... Mm. Du fick också lärare, kom jag omgå, att du berättade då när du var jag nästan ett buddhistiskt förhållningssätt mm. Mm. till livet. För En del av de kvinnor som var där, de skulle ju vara där hela livet. Ja, visst. Mm. Mm. Jo, men Så blev det. Och Det var ju också en sak som tog väldigt lång tid att lära sig. det här. Att lära sig förstå hur de kunde göra för att fortsätta leva och hur de ändå kunde se ganska nöjda ut. med tillvaron. Men när jag väl började det här, när jag väl började... Eh, ge så mycket så att de förstod att jag ville lära mig låter det som, <laughs> jag vet jag sense här. men då, då gick det egentligen ganska snabbt att börja förstå det här för att jag hade, det var ju så väldigt många kvinnor som var villiga att lära mig det Vad lärde de dig då? Utan, utan att säga så många ord men det här med att tappa bitterheten att skita i livet utanför murarna för det finns inte just nu att leva tillsammans, att ge och att ta att, att hjälpa varandra, för man kunde ju inte överleva utan varandra. Och mm. det, det, var ju såna saker. Och det gällde bara att leva det här ja. som vi ja. brukar ja. säga, nu, mindfulness. att man ja. måste vara här och nu. Mm. För Det andra vet man ingenting om. Nej. nästan. Exakt. exakt. Men så småningom, när du flyttades över då till mm. eh, svensk fängelse, mm. kvinnofängelse Hinseberg. Ja. Mm. Då vet jag att du sa att det var, det var svårare på många sätt, mm. mentalt. Mm. Varför mm. då? Mm. Jag tycker att... I Thailand... och Nu hade jag ju fördelen egentligen av att ha alla de här åren bakom mig, där jag byggde upp mig själv. och hittade mig själv på ett sätt som jag inte trodde var möjligt. Men där hade vi varandra. Vi hade ödmjukhet, vi hade Thailand. värme, ja, i Thailand. vi hade värme, vi hade respekt för varandra och vi hade en känsla av samhörighet och, och som jag inte såg på Inseberg mm -hmm. så mycket. Utan Där var det väldigt mycket... Eh, missunnsamhet, eh, lite ja, kyla mellan intagna och personal. Och nu, nu tal, eh, nu, jag ska inte generalisera, för naturligtvis hittar jag trevliga människor. där också, Det gör man ju var man än är. på en, en längre tid Men jag upplevde att just den här mentala biten, eh, inombords välbefinnande det var bättre i Thailand. Mm. Va, nu är du sen eh, må, flera år... Många år. Mm, mm. En fri kvinna ja. och lever ditt liv utanför. Mm. den här Erfarenheten som du tvingades till, vad har den gjort med dig? Vilka spår har den satt i dig? Jag hoppas och tror att den har gjort mig till en mycket bättre människa. Det tror du? Ja. Ja. Jag, är, jag är ganska tacksam, egentligen. faktiskt. Det låter konstigt. Det låter väldigt konstigt, för egentligen borde jag vara arg över så många år och så vidare, men jag vägrar att säga att jag har förlorat några år. Det är bara saker jag har inte hunnit med. Mm. Och jag är tacksam för vad jag har lärt mig. Mm. Det är jag faktiskt. Vad är det viktigaste du tycker att du har lärt dig? Ödmjukhet. Mm. Tycker jag. Inför livet och inför medmänniskor. Och att inte döma, för man vill inte bli dömd själv. Mm. Du, så tänker jag på den här mannen som lurade dig. Tänkte du mycket på honom? Eller kunde du släppa det också? Nej, det har jag släppt. Det, har ja, det, tog, det tog lite tid. Det, det, det tog väl ett halvår, ett år kanske innan jag började förstå att jag skulle er, erkänna. alla de här sakerna. Men, men ju längre tiden gick och ju mer jag förstod det här att man ska släppa bitterheten ju mer insåg jag att känna in ingenting till att mm. vara på honom. eller bitter. Och vem, vem, vem är jag att säga det? Han kanske levde under hot själv. Det Det vet mm. jag, inte vilken situation han var i. Det låter som ju i. Du har ett, ett försonande buddhistiskt <laughs> förhållningssätt. Men mm. man ska ju också veta att ju veta Du betalade också ett högt pris för det här, för du har mm. haft ät, ätstörningar mm. och sådana här posttraumatisk stress. Mm. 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 Är du av med det där? Det är nog någonting som jag... Nej, man blir nog aldrig helt av med det. tror jag Men man lär sig att bearbeta det. och Man lär sig att leva med det, och man lär sig sig att se det som en del av sig själv och ständigt jobba med det. Men även ätstörningarna? Ja. Mm. Det, det, det finns ju alltid en tanke i bakhuvudet. Och Då och då så, så känner jag igen lite beteenden hos mm. mig själv. Så... Vad är det för beteende som du tror att du fick? på grund av det här? –Menar du då måltiderna? Ja, ätstörning, ja, många talar ju om att det är det enda man kan kontrollera. Ja, det exakt. Det jo, men det, så var det, ju, så var det, ju. Mm. Nej, men det, det. är just det. Det är kontrollbehov och, och känslan av att. Också kommer känslan av att det är onödigt att äta äta för mycket mer än man behöver för att det är andra som behöver det det mm -hmm. kommer in lite grann där också men det, och det har jag fortfarande kvar så att jag, jag tycker det är obehagligt att äta så det, att att man, ja, det tycker jag är rent obehagligt mm. fortfarande och, det, det liksom, och jag vill helst stanna innan och tycker folk att jag är lite konstig men det här är så gott så. men det finns ju vissa beteenden som, som är lite besynnerat du har tagit mer sover <laughs> ja. med en kudde över ja, ansiktet det gör jag fortfarande för du berättade kom jag ihåg, att det var neonljus ja. Det var nästan omöjligt mm. att sova om man inte hade täckt mm. över ja. ögonen. Mm. Mm. Det gör du fortfarande. Ja, det gör jag faktiskt fortfarande. Och nu, är det inte, nu har jag inte ljus alls där Och det är inte, inga ljud på heller, snarare tvärtom. Men jag har börjat gilla inte det här att ha något höj, alltså höja huvudet på något Nej. vis. Jag var, alltså vill jag ha något det känns lite tryggt och bra. Sådär. I Thailand har man ju ett förhållningssätt där när man har zonat sitt straff så har man zonat sitt mm. straff. E, idag så skulle du kunna åka tillbaka. Det, eh, ja, jag har ju blivit benådad av kungen, ja. det måste mm. man ju säga. också. Eh, ja, eh, det finns ingenting som säger att jag inte skulle kunna göra det. Mm. Eh, däremot har jag inte riktigt helt undersökt eh, vad som skulle kunna hända. Eh, jag har inte gjort det, eh, men finns ingenting som säger att jag inte skulle kunna. Har göra, du det. Ja, göra. Gud, ja. det Har du någon längtan efter det? Ja, ja. det? Vad är det du längtar till? Mm. Alltså jag, har ju, alltså jag har investerat så mycket känslor i mm. landet. Språket och... och, och ja, religionen ska jag inte säga, för jag har ju inte konverterat, men, men tankemönstret och levnadssättet. Och jag har ju vänner där fortfarande. Mm. Mm. Så en dag kanske, mm. när du har undersökt att du är ja, säker. Exakt. om du åker i, för ja, det, handlar om. Det, måste och, och det Man blir lite nyfiken på vad du valde sen att arbeta med. Du, du skaffar ju sådana unika erfarenheter. <laughs> ja. och, och knasiga utbildningar också. Ja, för du pluggade eh, mycket. Mm. Ja, jag pluggade mycket. Ja, det är ju så tyvärr att i Sverige finns man ju kvar i polisregistret. Och, så, och det kan ju vara lite känsligt när arbetsgivare begär utdrag ur belastningsregistret. Och istället för att undvika det så det är det första jag säger. Jag finns i belastningsregistret och så här och så här ligger det till. Och oftast blir jag väl bemött, mm. det måste jag säga. Men det är också en utsålningsmekanism. Och så jag har fått lära mig att... Skapa mina egna små nischer och gå mm. mina egna vägar, främst inom sociala sektorn. Och Till slut har jag hamnat där att jag faktiskt har startat egen firma. För då är det ingen som kan bestämma <laughs> över dig. Nej. Nej, och det är ingen som kan ha uttagit belastningsregister heller. Just det. Så det är det du gör. En ja. slags konsultfirma ja. Ja. kan man säga att det. Är. Mm. Och så dessutom är du ute och håller föreläsningar eller föredrag om ditt liv. Det gör jag också. Ja. Mm. Mm. Och så kan vi väl säga det, att boken ska vara on demand, den ska tryckas. Det är print on demand. Print on På demand. Mm. Mm. Så att den kommer komma för de som vill igen. Ja, ja absolut. Ja. Mm. Tack för att du kom hit. Och lycka till med ditt liv. Ja, tack så mycket. Tack. <laughs> tack.